ligger extremt. Ja, just det. Jag hörde att det var lite. Så kriminalen har alla man.
caught him. And he caught Steve, but just when I pulled the stick. Thank you.
precis. Thank you.
patrons para que ellos vean. Thank you.
ser mer ut, men jag är bara utseende. Jag är... Thank you.